Hej och välkommen till Dual Liga med extra med Figgen. Och Goffert. Båda som är ju på den här isplaneten där vi landade sist. Ja. Och lite off-cam då så latchar vi runt lite här ett tag. Precis. Som ni kanske ser här. Väldigt fina statyn och lite... Ja. Jag har skjutit lite, det är lite kaos. Ja. Det ska komma en ny patch till StarMade. När vet man inte, men den ska komma i alla fall. Nu hade ju i alla fall kommit en ny uppdatering, eller bugfix. Ja, det är väl första gången sedan nästan vi började. Ja, men då vet vi i alla fall att han lever. Ja. Tror jag. Men i den här patchen då så fanns det bland annat AI helpers, eller vad man ska säga, crew members hette de, som passar oss jättebra med den här vårt stora skepp. Så man ska kunna ha små nissar som springer runt och gör saker. Drog iväg redan. Skeppet. Ja, jag är lite... Oj, jag är här på planeten. Ish. Och sen nya texturer och modeller på spelarna verkar det vara. Och även nya texturer helt och hållet på allt liksom. Så det blir lite snyggare. Nu ska jag komma in i undergjorden. Jag kan hoppa ordentligt. Så. Just det, jag ska stänga dörren efter mig också. Och då så spånar jag utanför när jag hoppar ur min kår såklart. Hallå, stäng dörren. Men. Det verkar som inte jag har en hel dörr där. Ah, har du också blivit skjuten? Nej. Nej. Tre stycken. Ja, nej men då sätter jag ditt nya bara. Om jag hittar rätt knapp. Man spelar det lite för sällan för att det ska vara jätte... Att man ska fastna för kontrollerna. Liksom. Ja. Och sen så var det just det där att jag har ju bytt knappar, höger och vänster musknapp där, så att det fanns ju en inställning för det. Ja. Så nu är jag flyg redo. Jag tänkte bara göra så här, ska vi se. Är det T eller C man använder för att... C0 ställer du? Jag tänkte när man bygger. Jaha. Så är det ju för att markera menar du? Ja. Den får ligga så här. Skitsamma. Jag tänkte mitt skepp är lite skadat. Så att vi ska väl försöka hitta hem då. Det är 007. Och jävlar vad det snarare. Är det där vi ska göra? Jag hade för mig att vi skulle hitta någonting. Jag som tänkte just när jag såg patchen. Att då måste vi hitta hem så vi kan använda AI. Men det lär ju dröja i för sig. Ja. Så att, ja, det är väl till en rymdstation då. Ja, någonting sånt. Då ska vi se. Vart har dig? Där har vi dig. Då flyger jag efter dig, helt enkelt. Ja, när vi ska se om det finns någonting här. Other Planet är det enda som står. Men då drar vi åt något håll bara. Jag drar till ett helt omedvetet mål. Ditåt tror jag. Ingen aning vad det är för någonting där. The New Frontier. Oj, så trycker jag på C. Det är jättedumt. Ja, det kan vara bra också, fast då, den nollställer ju också, om man ska säga nu, väderstreck finns det ju inte, men motsvarande. Så att man alltid kollar åt ett visst håll. Ja, på gott och ont. Däremot så kan man trycka på X, det är lite kul, samtidigt som man flyger framåt. Aha. Det blir snyggt. Man blir lite åksjuk bara. Nu har jag fått ett mål i sikte, tänkte jag här nu. Okay. Ska se om det finns någon... det finns ingen shop i närheten så, men... Nej, jag tänkte eller på... någonting, men... Ja. Men det finns en sektor jag siktar mot. Yeah. Minus 6, 12 och 13. Yes. Jag skulle vilja ha några boosters som man kan använda i korta perioder. Ja. Eller någon sån här... space jump, vad heter det? Ja, warp drive. Warp drive eller någonting, ja. Nu är vi inne i den, ja. Då ska vi se om det finns någonting... Det var lite lava. Undrar om lava säljer bra. Eller om är det lava det där, tror du måste det nästan vara. Ja, där. Ska vi se om vi kan få någonting. Cannot be hit by this stream. Nej, men det var docknings. Det var inte ett vapen. Eller alltså det var ju inte den här mining. Om jag trycker på skift så står man still också. Man kan ta med sig lite utav det här i alla fall. Ja, alltså det... Jag gör så, nu kollar jag efter såna här mineraler och sen så försöka norpa upp dem liksom. Mm.
tar det som jag trålar nästan. Jag vill åt en sak, men jag tar allt som jag fångar upp. Ja, vänta nu. Det går snabbare om man klickar. Alltså speedklickar. Jag trodde man kunde hålla inne och röra. Ja, men det går fan. Ja, det går snabbare om man gör både och. Vilket är lite irriterande för mig. Får en kramp i fingret till slut. Ja. Och just det att man inte ser den här strålen. Det gjorde man ju ett tag. Precis. Ja. Det gjorde man kanske. Kom igen då. Där. Jag har ett block som jag ska sikta in mig på och få loss, tänkte jag sen. Så får du... Jag siktar bredvid alltså. Nästan så det går snabbare att hoppa ut om man ska ha ett visst block. Ja. Ja, det är inte så noga. Det var bara vanligt lavablock. Det var bara att jag hade tänkt att det där blocket ska jag ha. Så man bestämmer sig att, nej, det, ja. Just det där ska man ha. Ja, det är mitt mål med hela den här expeditionen. Där fick jag det. Ska vi dra vidare till minus 6.30? Vart kommer vi ifrån förresten? Jättebra fråga. Ja, vi åker mot 13.13 där då. Jag ska bara se om jag hittar mitt skepp. Jaha, du hoppade ur. Det gick snabbare, så där har vi den gamla. Den, nu ser den lite trött ut, mitt skepp. Den, finns det något? Vinklippt. Det är fortfarande ingenting i navigationsmenyn där. Men den här ser lite spännande ut. Nu ska vi se. Vart tog du vägen? Minus 16, 13, 13. Nej, den såg roligare ut på hållen vad det var på nära. Nej, men det var också så läskigt. Där är det någonting som har en... Nej, eller är det bara bakom förresten? Nej. Jo, den här har en egen romb, eller kvadrat, eller en liggande kvadrat. Det betyder att den har blivit... Vilken är det då? Det är inte så att den har någon liksom namn eller så, men den hade en... markering den här. Ja, men det har alla planeter eller alla asteroider och sånt. Alla asteroider sånt. Ja, det har de kanske. Det har jag bara låtit bli upptäcka för. Ja, de är ju bruna så de är lite diskreta. Ja. Men jag läste också att i den här patch noten om framtida patchen att ja, det är en till kille nu på projektet och han hade massa killar med sig också så att säga. Så det är ett lite större team som jobbar. Så då kanske går lite snabbare med updates och så där. Det blir riktigt intressant att se. Fortfarande inget roligt i sikte. Är du efter mig eller? Ja. Vad är det? Nej, det var... Åh, idiot. Jag såg bara en fyrkant. Jag tänkte, den där ser konstig ut. Ja, men det var ju en markör för en av asteroiderna. Ja. Precis efter vi har pratat om det också. Det är så här. Nu har vi en station här. Okej. Okay. Other. Kan det vara en farlig station? Eller alltså? Det är mycket möjligt. Men jag säger att jag kan åka... Ja, offrar du dig för det? Yes. Station 478 heter den. Det här åt... Det här hållet jag precis. Jag håller mig några 100 meter bakom, jag tror jag. Jag för mig man kan åka in i stjärnorna också. Men man dör. Ja, det är mindre bra. Det var kul med lite svarta hål som man måste kämpa emot. Ja. Ska vi se. Ska det vara 500 meter kvar här? Se där, ja. Let the harvesting begin. Alltså, det är en obemannad ställe. Ja. Då så. Oh, jag tror jag faktiskt parkerar skeppet och kör manuellt på den här. Ja. Jag tänkte att jag provar att ta en sån här svart med för att få strömmen här inne. Ja. Så, och sen är... För att träna lite grann på det här också. Fundera på vilken, om du gör någon skillnad av höger och vänster klicka, men höger verkar inte fungera överhuvudtaget. Så att... Ja, det är väl svart vi vill åt. Mest. Ja, just det. Jag landar också.
Finns en, lampor behöver vi också. Stacken. Ja, du landade i taket. Ja. Tänk att vara på semester och sen så kommer man hem till sin rymdstation och så liksom alla svarta block helt plötsligt borta. Ja. Det här var ju inte svart, det här var ju grönt. Vad bra det känns att mina bort det med höger nu. Ja, fast jag har alltid minat bort med höger. Nej, jag menade inte höger. Ja. Vänster. Jag har det blev så här fel i mitt huvud. Ja, det var meningen. Det var bara för att förvirra dig. You evil bastard. Och så vidare. Mm. Ja. Det är glas har vi också på de här, ja. Så. Ska du skaffa en mus med sån här turbo-knapp? Ja, det är ganska nice. Jag vet inte, vad finns det? Det borde det finnas. Annars får man väl försöka porta det till handkontroll med turbo-knapp. Ja, körde alltid på 8-bitars Nintendo, det här track and feel. Mm. Där. Lägg en penna över knapparna och rulla. Ja, det kan vi också göra, men... Det var mycket smidigare att ha turboknappen. Här har vi varit, tror jag. Tror du? För jag hittade en sån här power-grej som var typ halv. Jaha. För vi har ju inte tagit någonting annat. Överhuvudtaget. Det är inte något yttre. Nej, men är det inte den jag började skjuta? Vilken är du på då? Jag började ta en lite grann uppifrån, men den var inte alls hälften. Aha, ja, men då kan det vara den då. Jag försökte ju skjuta när det här är mina uppifrån. Ja, men det är säkert den. Fan, vad har jag tänkt på? Om inte du vet, hur ska jag kunna veta det då? Ja, jag tycker att du får börja lära dig att bara veta det. Det är mitt syfte med att vara med här. Du ska bli min Benjamin Syrsa, fast istället för liksom... Vet inte det. Samvete, så är jag ditt medvetande. Mitt korttidsminne. Jag är ditt ramminne. Ja, exakt. Där har vi också. Nej, det... Undrar om det någon gång kommer kosta det här spelet. Ja. Jag vet inte hur många som spelar det faktiskt. Nej, ingen aning. Jag vet Stamsite spelare. Ja. Men jag har inte sett så många Let's Players. Nej. Jag funderar på hur mycket utomlands då som spelar. Ja. Eller om det är liksom ett... Ja. Jag såg DC har ju sålt 1 miljon exemplar nu. Mm. Alltså standalone. Ja. Så att han din hål, jag antar att han får provision på varje såld. Mm. Så att jag skulle anta att det kan vara en 10% av intäkterna. Ja. Ja, men tänk dig bara få en krona liksom. Mm. Ja, då helt plötsligt 1 miljon. Ja. Och jag skulle gissa att man får en 10 kronor minst i alla fall. Ja. Men du vet, apropå att få provision sådär, Bingolotto när det började. Mm. Ja, just det. Han blev erbjuden att få procent, eller få någon krona per lott eller vad det var för någonting. Ja, det var 10 öre per lott. 10 öre per lott, och tackade nej. Mm. Och under hans livstid, jag vet inte hur många miljoner det sålde. Det var äckligt mycket. Ja, det är ju många tusen varje gång liksom. Mm. Ja, du började ganska tidigt. Jag menar... Ja, började på 80-talet, eller? Ja, och sen var det väl lokal-tv i Göteborg. Ja, okej. Okay, och sen blev det fyran på typ så här 91 eller 92, tror jag. Ja, okej. Okay. Alltså egentligen förr, tänk på mycket pengar som har slösats på dålig tv. Ja. Men ser vissa det gör det ju fortfarande om man ska se det så. Ja, jo, det är sant. Det var ju som
någon hade delat på min Facebook, så var det så här att om det var någon klubb i Örebro eller liknande, bara kom och festa med eliten från Paradise Hotel. Då på min polare skrev så här, eliten, då är det nog far och färde liksom. Ja, precis. Om det är Paradise Hotel, det är ingen man ska tråna efter direkt. Nej. Jag menar, hade man bjudit in tre framgångsrika forskare istället, så hade ingen kommit. Ja, eller förlorarna. Ja. Ja, men det är förlorarna, men det är de som är mest trogna. Sen är det ju mycket, alltså, man kan tänka att, alltså, är det reklambaserade program, liksom, ja, men då får de väl göra vad de vill. Men när det är SVT, det är liksom pengar som vi blir mer eller mindre tvingade att betala, då kan de väl göra vettiga program, tycker man. Det. Men det beror ju på helt målgrupp också, så att liksom, en del älskar verkligen På spåret och en del avskyr det, liksom. Så det går liksom inte att ha tillverka det ultimata programmet. Ja, fast På spåret är ju det ultimata programmet. Ja, det är så gott som. Men det finns ju de som inte gillar det konstigt nog. Ja, men alltså, alla kan inte vara bäst, som jag brukar säga. Nej, det är sådana som är dåligt och allmänbildade som inte gillar det, alltså. Ja, men det är ofta så, alltså, jag menar, har man dålig allmänbildning, så tycker man inte lika roligt att vara med på TP eller kolla på, nej, På spåret eller något sånt där. Jag har ju liksom alltid strävat och försöka ha en så hög allmänbildning jag bara kan, liksom. Ja. Jag försöker snappa upp lite om det mesta. Det är inte så att jag är expert på något egentligen. Det finns inget ämne jag skulle liksom påstå att det här kan jag väldigt bra. Men jag kan lite om väldigt mycket istället. Jag har bara en sak som jag kan säga så här, jag kan väldigt bra, och det är e-postmarknadsföring. Alltså? Det och sen... Att marknadsföra e-postadresser. Att marknadsföra sig via e-post. Det lät inte lika roligt. Nej, men livet är inte roligt. Det är allvarligt. You could die. Det var också en så här cynisk status jag läste någonstans apropå dö. Det var så här att du kan aldrig rädda en människa från att dö. Du kan bara förlänga dess liv. Ja, precis. Jo, men det är det som... Det skrev jag någonstans... Ja, men det kanske var i Valpcast senast, eller näst senast, eller när det nu var, meningen med livet. Ja. Eller att livet är en sexuellt överförbar sjukdom med döden som utgång. Ja. Det går liksom inte att flyda. Sen kan man ju bli ihågkommen och leva för evigt på det sättet, va? Ja, jo. Det gör ett väldigt stort intryck, och det är väl det som är lite grann utav... Så många tycker i alla fall är poängen, liksom, att bli ihågkommen på något sen i framtiden. Jo, men den liksom chansen är så jävla minimal. Ja, men någon i alla fall. Alltså, ja, om jag skulle ta och spränga ihjäl 100 människor. Ja, jo, precis. Så, det... så ökar chansen, liksom. Ja, precis. Men jag tror knappast att om 100 år så kommer de komma ihåg Duel The Gaming Extra. Om inte det lever kvar på något annat sätt, där kanske mina, om jag ska få barn, fortsätter köra, liksom. Familjeföretaget. Ja. Så att, sen så gick det för att jag har ju tjatat i hår i huvudet, tror jag, på folk i både Facebook och Twitter och min nya kanal. Ja. Men det närmar sig 2000 subscribers. Ja, precis. Det har tagit mig, i och för sig, det har ju gått väldigt snabbt. Det är 4 månader och 1000 prenumeranter, ja, alltså, eller så gott som. Men det är fusk. Jag tror Duel The Gaming tog ett halvår på sig innan de fick sina första 1000. Ja. De kom upp i så här 200-300 väldigt snabbt, för de var med i Pixelpiraterna. Ja, okay. Men sen så var det en liten svacka under sommaren, och sen så bara rev det igång, liksom. Ja. Och de hade 2000 när jag startade. Mm. Min då. Okej. Okay. Och då fick jag 300 dag ett, tack vare dem. Mm. Också, så att... Och det tog en månad för mig att komma upp i 1000. Men det var också för att jag har haft dem som draghjälp. Ja, jag har ju haft ett par tre stycken följare redan inne eller ut mitt första klipp. Ja, de måste ha blivit förvånade. Ja. Vänta, den här kanalen har jag subbat på för att det inte kommer någonting. Nu börjar det komma saker.
Jag tror att det kan vara några utav era andra. Oj. Har du bytt signal nu igen? Ja, det... Är det en ny signal varje vecka eller är det, har du hittat något som funkar? Nej, ja, det är väl mer att jag trycker fel, tror jag. Ja. Den ska egentligen vara... Där. Ja. Där är klassiken. Ja. Ja, vi får väl ta och avsluta det här avsnittet då. Sen får vi hoppas att det är en patch nästa vecka. Ja, precis. Att du har någonting lite roligare än det här. Ja, lite nytt att visa. Ja, exakt. En sitta och hetsklicka så här i en 20 precis. Minuter. Det har mest varit att prata den här gången. Ja. Men det ska man väl också... Men snart är jag ju nere vid... Vänta nu, ska jag jämföra med en annan här? Nej, det var inte så mycket som jag trodde. Jag trodde jag hade arbetat med neråt massor, men det var ju bara... I jämförelse med mig så har du gjort det. Jag har ju tagit en rad istället ner. Så här. Var liksom. Har du varit? Ja, du gör så, ja. Jag kör varvet runt, så jag vet inte vilket som är smidigast. Bara börja köra varannat block. Jag tar bort blocken så som jag sätter ut block när jag bygger någonting i Minecraft. En inverterad Minecraft-byggnad alltså. Ja. Sådär. Men... Ja, glöm inte att kolla in Skoffers kanal så han får 1000, för att jag vet att det kan komma en riktigt rolig video. Det finns en viss risk för att det kan komma någonting lite speciellt. Så att det saknas, det var 10 stycken. Det har gått otroligt segt de sista 20 liksom. Mm. Fram till det så var det, och så bara tvärtog det. Men jag kan ta det sen efter vi har stängt precis. Av. Så att, jag vill ändå tacka min gode herre för att du var med. Ja. Tackar att du var med. Ja. Jag lägger ju också ut här. Ja, tack så mycket. Ja. Så ses vi på torsdag. Då får vi se vad som händer då. Men ja, vi ses på fredag. Rent tittarna ser oss. Ja. Vi ser varandra. Det kanske vi inte gör. Men, vi hör varandras väna stämmor. Ja. Tack och bock. Ses vi nästa avsnitt. Det gör vi. Hej. Hej. Say